Hej, men och välkommen till en ny video. Nu ser jag jättekort ut. Vill du sitta? Nej, jag kan sitta så här där det är bekvämt. Jag tror att det här jag tycker det är bekvämare så här än att sitta på. Okej. Vitsi, du är brun. Men du har inte börjat filma ännu. Jo. Va? Det räcker ju. Jaha, när man inte förstår jag det. Yes, okej. Vi sätter igång direkt. Idag ska vi göra en... Vad fan är det? Det är en testar-video. Typ. Ja, test. Jag har fått ett kit från ikonsign.finland. Och vi ska göra testa brow lift. Hemma laga brow lift och lash lift. Fast vi ska göra brow lift. Så gör jag kanske lash lift sen. För det är egentligen typ det här. Vad fan det här är. Det är lash lift, men vi ska la brow lift ändå så vi kommer typ börja blöra till. Ja. Så ser paketet ut. Okej, och så är det från min. Och dessutom så här har jag en rabattkod till er som ger er så här mycket procent. Det var ju bra förpackat i alla fall så att det inte går sönder. Ja. Eyelash perming kit. 10-12 minuter och du bara, det tar jättelänge. Nej, det var du som sa. Nej, det var du som sa. Det var du som skickade till mig att jag slutar jobba. Ja! Du kan ju la lash lift nu också, eller jag kan la det åt dig. Ja, gör det. Men jag vet inte hur bra det blir, men det blir kanske bättre. Ja, jag tror det. Okej, så där. Nu har vi äntligen fått upp den. Och det här typ så... Oh my god. This is looking kind of cool. Och det fanns ju med typ clean och någonting. Ja! Okej, det där ser typ jättegod. Typ cool. Så det var som så här. Det ser ganska expensive ut. Okej, först har vi lift pads. Sen har vi... clean tools! Ah, oh, det här är kanske... Det här är som kanske man tittar. Kanske det här är det man använder. Va? Ja, och sen har vi här hashtag one. Hashtag one perm. Hashtag two fixation. Herregud, det är massor. Men behöver man allt det här till brynen också? Eller vad, hur ska vi... Jag vet inte precis. Står det instruktioner på brynen? Eller? Hej, det står ju inget. Ja, men det står där bakom. Ice. Ja. Och sen har vi hashtag tre nutrition och fyra cleanser. Och här, false lashes glue. Det här är, tror jag, glue man lägger på din ena lift pads eller något. Som man limmar fast i det med. Ja. Ska jag typ avboka min lash lift och laga nu istället? Ja. Se, det är de här. Aha, ja, ja, men det är de där man drar så där liksom bara på fransarna. Ja, fast det kan man göra på ögonbrynen. Men, oj! Man kan göra typ på beställarna. Okej, direction for use. Use the cleanser hashtag 4 to remove the oil, dust and makeup. Nej, man behöver tops till det. Mm. Det här är typ min favorit för den är så öppen. Jag vet inte varför jag fick den. Men de lösa är bäst liksom. Ja. Okej, så nu ska vi börja med hashtag 4. Cleanser. Och så ska vi ta en topp. Okej. Okay. Hur gör man? Vet jag, kanske vi gör så det. Men ryms den in eller? Ja. Nej, men den är inte öppen än. Okej. Okay. Där, och så gör jag skriver fan inte. Ja, vet du, jag tar kameran. Sen. Oh, vad gullig bild. Thank you. Va? Nej. Det ska man inte göra. Den här var shit, jag inte ens fan. Bara en. Du ser. Oj. Gud, de bara en ren och vi bara ja. Då börjar vi sätta lim. Har du en till spegel? Nej. Okej. Nu kör vi. False lashes glue och börja lägga upp dem på plats om vi vill ha dem. Nu ska man doppa borsten hit. Ja, men helt typ inte på mina byxor. Kommer då? Man kan göra sådär. Vad gjorde du? Tryckte in. Men det är ju då den blir shit in. Men jag fattar inte vad jag... Alltså, lägger vi nu lim på våra ögonbryn? Oj, coola grejer. Men gud, fick du sådär bra? Vart är limmet? Oh, men du måste trycka här. Wow. Jaha. Men det är bra. Oj, du verkligen tar i och trycker med kraft. Ja. Men det hålls ju. Men se hur långa mina ögonbrynshår är här på mitten. Men vad fan, det här vill ju inte hållas upp. Innan får ner efter en hållsäck. Jaha. Så det här kanske inte ens kommer gå. Men laga fransarna istället då. Men laga båda som det. Ja. Typ som Voldemort tänkte jag säga. Det jag ser röd. Hej, va? Är det här nästa steg? Ja, permanent vätska. Okej, okay, men hon gjorde med en tops, då gör jag också det med en tops. Okej, okay, nu tar jag den här perm. Oj, de här, se vad det är. Men man ska väl typ la, eller oj. Oh.
Det var lite mer satisfying på den här andra sidan som är, vet du, lite fast. Okej, så där nu så ska jag ha plastfolie. Titta. Ja, alltså nu så ska vi ha plastfolie och ha det 10 till, vad var det, 12 minuter? 10 till 12. Men då har man ju 12, eller? Ja. Jag har 11. Det vill säga, mellan vi har haft folie, eller vi har redan haft det länge, typ. Varför lägger du på ögonen? Jag ser ju för fan ingenting. Men kan du säga bort det? Men nej, nej, nej. Okej, vad ska man göra nu? Fixation. Nej, inte ännu. Jo. Nej, man ska ta... Vad ska man ta? Looking kind of fresh. Man ska ta den här. Nej, det var ju sen. Nej, nej, nej. Vi ska se nu. Ta sedan bort plastfolien. Aj. Och kamma därefter bort permanentvätskan uppåt. Med den y-formade kammen. Aj, Vitto. Visst är det jag menar. Ah! Det går ju inte. Du i helvete. Aj. Ah. Oh my god, jag drar ju... Använder jag fixar. Jag har en hårstrån. Jag kommer inte ha några ögonbryn efter det. Nej, men Moa gör inte så. Jag bara så här drar bara någonting. Men jag har typ inga ögon. Dra med den här andra sidan. Okej, sen tar vi fixation med tops. Och typ drar igenom. Nu är klockan mycket. Klockan är 12. Varför jag trodde inte jag skulle ta länge. Mm. Men nej, jag tror det är blått. Coolt. Snyggt. Men fick vi bort det där förra ens? Nej. Jag har verkligen inte lätt det här med plastfolie. Jag kan du hålla det i så det inte blir så knöggligt där. Skalla? Ja. Åh. Gud vad snyggt. Okej, nu ska jag börja fransarna. Så här ser det ut innan. Alltså jag har, vad heter det, beauty. That's the only thing I have done to them. Men där ser ni det ganska platt just. Så ja, men nu så ska jag använda en pad och så ska jag använda cleansern. Men du har ju sagt att min fot syns. Trumpa sig i bakgrunden. Ja, så ska jag ta sån här. Det är olika storlekar. Nu så ska jag lägga fast. Men jag kollar nu så att jag ska ha den här M. Du måste plaja jättemycket. Mm. No. Det hålls ju. Visst gör det? Jag tror det. Du måste... Ja. Ser du någonting med det öga? Vill du vara min salong? Ja, jag kan göra... Oh my god, vad kul. Vi kör på det. Mm. Men... Oj, Vitto, vi måste ju ha typ ögonbrynen färg. Nej, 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 det måste vi inte. Som att jag har fått ett extra fett lager på ögonen. Man ser typ inte att du har någonting. Men du skulle ju kunna göra klart ögonbrynen för att du lagar på det. Sedan även täcka med plastfolie. Ja, nu var det bara cleanser. Jag bara använder cleansern på en topp. Okej, var är den där juttonen och pussan? Jag ser misshandlad ut. Ser som att jag är så här. Jag är inte så jätte... Men gud, så får jag... Vet, ska jag la? Men du kan... Du ser ju ingenting. Nej, men här, jag kan nog la. Okej, la. Men den är jättelång. Varför är den så lång? Ja, men ha den bara ut i kanten där. Du måste typ hålla tryck typ på den. Vad var nästa steg i vidare? Men det var att dra upp det här, vet du. Samma men som... Man har samma... Ja. Där? Ja. Men då börjar man ju den här cleaning tool. Nej. Jo. Så det är den här. Den här. Nej, men alla på TikTok gör med den. Det är som man egentligen ska göra. Ja. Men jag kan ju testa vilka som går bättre. Det ja. Kanske händer. Mm. Alltså jag vet inte hur mycket ska man laga. Hur mycket lim. Jo, inte hon med den här. Eller vem? Nej, eller jag vet. Vittu. Tryck, Moa! Tryck bara! Men nu är nästan alla fast. Jag måste fixa resten så att alla är fast. Yay! Yay! Yes, hello, it's blind me. Filmar du? Mm. Alltså jag testar på att jag är som blind idag. Nu. Oh my god, vänta. Jag har inte alls filmat något bra hittills. Jo, nej, så här ser det ut. Nu när vi har lagat limme. Kan du se vad som vi ska göra next? Oh my god, det var typ bra. Det här är bra vinkel. Nej, du filmar ju din panna nu. Jag gissar att det ska vara sån där folie nu. Det ska vara weird.
Känns det här konstigt med här? Jag täcker in mina huvud. Du lagar nutrition. Yeah. Men vad gjorde den här gjort hon? Jag vet inte, det borde väl det vara så. Det är det fixation? Ja, ah, det är bra, ja. Mm. Ja, eller just det, först så skulle du... Kan man göra det, vet jag. Ja. Det beror på väl vad du vill ha för vinkel, liksom. Ja, och jag tänker det far ju... Nej, kanske. Nej, det tror jag inte. Men grejen är, jag vet inte, det går ju inte bort. Alltså, att... Nej, men det gjorde typ inte på ögonbrynen heller. Det bara typ löser upp limmet, tror jag. Men ska du slänga dem? Oj, det sitter ju fast i din hud här under. Nej, men det här tar inte sjukt. Tar inte. Ja. Ska jag slänga de här gummiottorna? Nej, det finns bara en av den där formen. Aha, ja då. Okej, sen tar jag med den här. Men nu är dina fransar, det är typ upplevde i 5 fransar. För så är de jätteklumpiga. Oj, nu lagar jag inte här så det blir... Oj. Alltså, de är ju böjda, what the fuck. Oj. Om du måste ju ta med sån där. Så här. Oh, wow. Det är typ. Och ögonbrynen och allting. Hoppas de håller sig så här då. Bara inte blöta dem så håller sig så här. Nu är klockan 1, Isabelle. Tagga om 20 timmar börjar jobba. Då ska jag vara här utanför. Ja, nej, men det här blir nog säkert bra. Nej, men vi börjar göra det här oftare. Så kan vi göra på varann. Ja, men man kan ju göra det själv. Eller så. Man kan, men det tar mycket längre tid. Ja, man måste göra en så att, gången. Men I think this is very great. Jag tror det, nu är det lite blött och sånt. Men mm. Jag tänker att jag kan återkomma när jag håller på att redigera den här videon. Hur det ser ut då. Så yes, men I'm pretty happy with this. Det tog inte sjukt heller. Ja, det sved ju inte någonting heller. Nej. Eller jag gjorde bara ögonbrynen, men inte. Jo, men alltså, det sved verkligen ingenting. Det är bara att det är lite weird nu när allt är som lim och skit överallt. Men ja, så på så sätt så, till skillnad från vår lashlifts-metod och kanske någon som är utbildad till att göra lashlifts. Nej, men vi lär oss. So yes, this was for today. Okej, så nu är det dagen efter. Eller inte dagen efter, det är... Jag gjorde det i onsdags och nu är det lördag kväll. Men så här ser det i alla fall ut. Alltså, fransarna har hållits riktigt bra. Och jag har varit och bada och liksom duscha nu. Så att ni ser ju, alltså det blir ju lite... Man ska borsta ut det. Så det blir liksom fluffiga igen. Annars så fastnar det typ ihop och så... Men jag tvättade inte, eller jag var inte, lagade inte någonting i vatten på liksom över 24 timmar. Så att liksom allt ska hållas bättre. Och just brynen, jag har ju alltid haft svårt, eller liksom de hålls aldrig av ögonbrynsgel eller något sånt där. Men nu, alltså man kan ju använda ögonbrynsgel, tror jag nog på browlift. Eller man borde nog, eller jag tycker nog att folk gör det. Men ja, men ni ser ju, alltså det är jätteböjliga. Och... Alltså det är verkligen så som jag vill. Alltså det här är så nice. Alltså man kan ha det som rakt upp om man vill. Men det är inte så. Alltså jag lagar ju browlift så att jag kan liksom laga det utan att det faller ner efter typ 5 minuter. Så alltså jag är så nöjd. Alltså det bästa jag har gjort. Jag rekommenderar verkligen att köpa det här kittet då. Så glöm inte att använda min rabattkod ifall ni ska testa det här. Alltså det här är ju verkligen jättebilligt också. Så det var jättekul att få testa just EconScience kit. Så ja, men jag kommer verkligen fortsätta använda det här. Och det här kostar ju typ någonting över 30 euro. Men jag tror nu just är den typ 22 och sen har jag en 10%. Jag tror det funkar så, jag vet inte. Men ja, så det är ju jättebilligt och då hålls det ju ändå. Eller då är det flera gånger man kan använda det, som nu jag och Mo använder ju som 3 gånger då. Eftersom att browlift räknas ju som en också. Så det är bra, lashlift och browlift i samma kit. So I really recommend it. Så yes, men jag hoppas att ni gillar den här videon. Så glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så syns vi i min nästa video. Hejdå!